Välkomna tillbaka! Jo, hoppningsvis kollar ni då avsnitt 1 som var högerigel placering. Ja. Och nu ska vi gå in på avsnitt nummer 2 i denna YouTube-serie om Ellas körlektioner. Ja. Och vi är fortfarande i Lilla Trollhättan. Och nu har vi kommit till enkelriktad gata. Så vi kommer köra lite teori och sen kommer vi köra lite olika gator av olika slag. Ja. Så ni får följa med. Då ska vi se, Ella. Bra. Ska vi ha sån teorin i direkt? Nu är det. Nu ska du få se vad vi har i boken här. Ja, jag vet inte det. Min lilla bok. Och. Ska vi se. Här har vi. Nu vet jag inte hur bra ni ser här, tittare, men så här ser det ut i alla fall. All right, då ska du få börja berätta därifrån dit. Det här betyder att det är enkelriktad gata åt det hållet. Åt den riktningen, för man kan även sitta så också. Ja, det är ju, då måste man svänga. Måste ska, ja. Ja. Där får man inte köra in, då är det enkelriktad gata fast inte åt mitt håll, då är det åt andra hållet. Mm, det är enkelriktat så, ja. Men vänta lite, vem får inte åka in? De som kommer med, eller är det bara, gäller det de här? Nej, jag tänkte mer, vem får inte åka in? För vi pratade om den där sist vi körde. Ja. Motordrivna fordon? Nej. Eller vad? Inte motordrivna fordon, utan får man cykla in där? Ja. Nej. Det beror på om det är någon tilläggsskylt för det kanske, men... Tanken är att nej, du får inte cykla in, så vilket ord skulle du kunna kalla det då? Fordon. Fordon, ja. Det är fordonstrafik förbjuden kan man säga, infart för fordon får inte åka in där. Ja, den där vet jag inte vad den är. Mm. För den var ju att det kom ju ut bilar där. Mm. Det är den skylten du har rakt framför där. Ja. Mm. Där ska du varken in eller ut. Där är fordonstrafik förbjuden. Okay. Så där fick du inte åka in, men där kan du förvänta dig komma ut. Men där ska du varken in eller ut. Ja. Och den kan du, för den snackade man sist. Ja. Vad var det då? Motordrivna fordon. Förutom klass 2 mopeder. Förutom moped klass 2, jajamän. Och du, nu vet jag inte hur mycket du har pluggat på här, men vad tror du? Personbil kanske? Mm, det är vad man tror. Ja. Men det är faktiskt så här att motordrivna fordon med fler än två hjul. Inte okej. Med fler än två hjul var inte okej. Så motorcykel och moped okej. Trehjul motorcykel? Nope. Nej. Och det är väldigt lätt att tro det på exempelvis om du får en teorifråga. Då kanske du får en fråga som är så här, här har du skylten och så frågar om får en trehjulig motorcykel åka in. Och det är lätt tänkt att en bil har fyra hjul, trehjuling, okej. Okay. Nej, är du med? Ja. Fler än två hjul, inte okej. Okay. Mm? Bra, då vet du detta. Så här har jag bara en påhittad gata som jag har gjort. Mm. Där är du. Där. Och där har du enkelriktat skyltarna. Och de måste sitta på varje ny gata om man säger så. Mm? Varje ny öppning av gatan. Ja. Sen får du tänka på att enkelriktat upphör ju alltid i varje korsning. Aha. Och så måste det vara nytt, upphör och så vidare. Va? Okay. Mm? Perfekt. Och om du kommer här och så ser du att yes, den är enkelriktad. Ja. Och så ska du åka första höger eller andra höger. Mm. Då kommer du det vi gjorde sist du körde. Ska du tajta till för cykeln där? Ja. Och så svänger du. Så det är inget nytt. Nej. Det nya nu då. Ja. Om du ska första vänster. Mm. Du ser att det är enkelriktat och då vet ju du att ingen bör åka in. Nej. Nu har jag ju lagt den skylten ner så den ska synas, den är ju där. Ja. Och då kan du lägga dig där. Och så blockar du cykeln på den sidan. Ja. Vanligt misstag är att man får för sig att allt är enkelriktat, då lägger man kvar här sen. Ja, det blir tokigt. Så ligg kvar här och sen upphör det och då går du ut på din sida. Då. Ja. Mm? Om du ska dit, andra vänster, och du vet att det är double up, dubbelt enkelriktat, då skulle du kunna lägga dig där direkt och ligga hela vägen och så ut på din sida. Ja. Den bilen gör inget fint nu just nu på uppkörningen. Nej. Den bilen ligger jättefint på uppkörningen. Ja. Ja, det säger sig själv hur resultatet blir. Ja. Och sen har jag haft några elever genom tiderna. Om de har missat att kolla, bara för säkerhets skull. Mm-hmm. Då lägger de sig i mitten. Nej då. Det blir inga poäng alls. Är du med? Ja. Du har ändå chansen att få 50-50 där i poäng. Ja. Men mitten det är noll alltid.
Är du med? Ja. Mm. Då vet du lite om enkelriktat. Det är inget svårt egentligen. Nej. Ser du att det är enkelriktat och jag ber dig åka vänster, tajta till på vänster sida. Ja. Är det inte enkelriktat, ja då ligger du ju troligen på höger sida. Beroende på hur du ska då. Mm? Ja. All right. Sen kan det vara så att man har missat att se skylten. Mm. Då ligger vi illa till. Då ligger vi illa till. Har du hört talas om grannstaden Vänersborg? Jo, det har jag hört. Mm. Vad är det med den då? Eller vad? Nej, det är... Vad är Vänersborg känt för, tror du? Det vet jag faktiskt inte. Massa enkelriktat. Jaha. Oh ja. Du, sen har vi en grej till i alla fall. Eller två kanske. Ja. Vad är periferiseende? Och, det är väl det här ute. Exakt. Och direktseende då? Det är väl det här. Eller jag vet inte. Du kanske har varit på min teori och kan det, men hur många procent var direktseendet? Det vet jag faktiskt inte. Vad tror du då? Ganska mycket. Ja, jag tror vi vänder på det. Ganska lite tror jag. Ganska lite? Ja. Mm. För om vi gör ett experiment där bara, vi kan göra så här, om du tittar på den här på-knappen där till stereon här. Oh. Stirra på den, sen så bara fäster blicken där. Kan du se vad det står där? Nej. Nej. Okay. Och det är liksom bara den här lilla ytan vi pratar om. Ja. Det är rätt sjukt. Det är galet. Ja. Och det är ju samma om du stirrar på, ja vi kan ta den övergångsställskylten där. Ser du den till vänster upp i luften på lyktstolpen? Stirra på den gubben som går över. Då kan du inte ens läsa vad det står på reklampelaren. Nej. Nu vet du kanske att det är så maxambröva. Ja, nej men du förstår skillnaden va? Ja. Så det jag är ute efter är, hur många procent tror vi var på? På vilket av dem? På direktseendet. Ganska lite. Jättelite. Jättelite. Nästan så lite det går. Vad tror du om du får gissa? Fem? Nej, mindre. Tre? Mindre. Två? Ja. Oj då. 1-2% har vi i direktseendet. Och det är ju det här som förstör det för många i trafiken, att fäster du framförallt nybörjare, man stirrar ju bara rätt fram liksom när man kör. Alltså, du missar så mycket. Ja, eller det gör man. Och sen kan du då tänka att du ska hantera bilen också samtidigt, också är lite nybörjare på det. Ja. Då blir det ju pannkaka alltihop. Så se till att ta det lugnt och leta och titta. Ja. Söka, söka, söka. Mm? Ja. Och sen kan vi ta ett exempel till här. Ja. Och då har vi min fina skylt här. Titta vilken fin skylt du har. Jättefint. Mm. Så nu är tanken, hur sitter den här skylten du ska titta på nu? Så om vi tar ett exempel nu. Ja. Säg att jag ställer den så. Ja. Så. I den här korsningen så vill jag att du tar vänster. Ja. Sen i nästa korsning, vilket du alltid får i förväg ett mål då, så du kan följa. Ja. Så vill jag att du tar vänster igen där nere. I den här? Ja, vi kan ta det som exempel bara. Ja, ja. Och då ser du skylten, för den går ju inte att missa, den är ju mitt framför ögonen på dig. Och då ser du, och då tajtar du till och ligger på vänster och slickar kanten av vägen. Ja. Mm? Det var inget svårt. Nej. Men vad händer om vi gör så här då? I den här korsningen nu. Mm. Ska vi köra rakt, och sen vill jag att du tar vänster i nästa, alltså andra vänster just nu. Ser du den skylten när den är platt så? Det kanske inte. Nope. Om man inte tittar då. Ja. Men det jag är ute efter är att när skylten kommer så här, då är det lätt att se den. Och när den är rak, då är det skitsvårt att se den. Mm. Då måste man leta. Men de sitter ju i början på husväggen kan man säga. Mm. Det är tanken i alla fall. Och den bör sitta på två sidor, men det inte alltid gör det. Nej. Så. Och när vi har pratat om det här nu, då kan du få en bonus här då. Ser du den blåvita där? Ja. Jag vill att vi tar vänster här och vänster i nästa korsning. Ja. Oh. Då gör vi det. Då gör vi det, ja. Och då kan du tänka hur du ska placera dig. Ja. Vad sa du? Det var en motorcykelelev, vet du. Han har koll, vet du. Jag undrar vilken det är. Så. Okej, så. Fin hund här. Ja, så. Ja. Då försök att tajta till så det hamnar nära mitten där. Är det tomt? Ja, jag kollade precis faktiskt. Och tajta till det. Okej. Och vänster, kollar du här va? Vänster. Och så vänster igen då. Ja. Så. Och känns det konstigt att ligga på den sidan? Inte jätte faktiskt, det är lite dåligt, men det känns inte jättekonstigt. Det är ju rätt nu i det här fallet. Ja. Och nu tajtar du till för cykeln då.
Vem väger du för här nu, den här situationen tror du? Vänta nu, ska vi tänka efter. Rulla fram lite till så du inte står på överkostnaden. På ettan där. För där bör ju inte komma någon enkelriktad. Nej. Och där är utfartsregeln. Då är det ingen alls. Ja, då kör vi. Ja. Det bör inte komma någon. Nej. Det kan komma. Kan det göra. Jo, vi följer vägen bara här. Ja. Vad ljust det är ute. Nej, nu blir det lite tokigt här va? Ja. För... Du vickar lite, så blir det bra. Tack så mycket. Det som var tokigt var ju att det stod en bil för långt fram där. Ja. Och då kunde inte du göra det vi gjorde förra lektionen där. Nej. Flytta på. Här behöver du inte gå in om inte han behöver hjälp. Så det är ju bara i själva öppningen. Nu behöver han ju hjälpa dig. Ja. Och kolla över axeln så ingen tror du ska parkera. Så. Mm. Har du sett dem? Ja, där är det. Jag såg dem inte innan du sa någonting. Märkte du vad svåra de är? Nu var de ändå lite lutade. Ja. Mm. Akta rumporna du kan då. Men nu har inte sagt... Nu kan jag ju åka hit. Ja, men vänta, jag har inte sagt vad vi ska. Nej, det har du inte gjort. Är du med? Vart ska vi? Ja, nej, vi ska bara följa vägen. Och akta rumporna på bilen. Kan vi komma ut någonting? Nej, det jag menar är att... Vi måste ju, både jag och eventuellt förarprövaren, måste ju vara väldigt tydliga och säga i tid var du ska. Ja. Vi kan ju inte be dig köra in på en gata och sen liksom bara ta vänster i sista sekunden. Nej. Det är ju inte schysst. Nej. Så då måste man ju vara väldigt tydlig här. Ja, hur ska vi tänka här nu då? Välkommen in. Ja. Jag ska, oh, inte överdriva, bara lite lagom. Ja, men ja. Och kolla igen. Risken är ju om du överdriver. Ja. Att någon tror du ska parkera och börja köra om dig. Nej, nej, det vill vi inte. Jo, men det kan hända. Ja, ja. Jag lovar. Jag har varit med hamnet. Så, vi tar vänster i korsningen här. Vänster. Och här, är det enkelriktat här fortfarande? Jag vet inte. Vad tror du? Det vet inte jag. Ah, jobbigt. Nej, det är inte enkelriktat. Nej. Men du förstår ja. Själva tanken här, va? Så. Och så ska vi ta andra korsningen, gatan till vänster då. Andra korsningen? Ja, inte här men nästa. Vänster, ja. Ser du bra här? Nej. Nej, softa, softa, ja. Softa. Kolla igen. Kolla, kolla, kolla. Nej, det är lugnt. Ta det lugnt, ja. Här var det barn. Mm. Här ska vi ta vänster. Mm. Ser du bra här? Nej, det gör jag inte. Ingen bakom nu, va? Nej. Nej. Vi stannar här lite nu. Vi stannar. Ja, för ingen bakom så är det lugnt här. Mm. Om du tittar på den skylten över axeln här. Där får man inte köra in. Vad är du på för gata? Enkelriktad gata. Och vi ska vänster. Då ska jag stå där. Du skulle ha stått på andra sidan, va? Ja, det skulle jag gjort. Du, gör så. Ta höger här istället då. Okej. Okay. Kan vi ta ett varv till och se om vi ser skylten? Ja. Du kommer ihåg vad jag sa? Sitter de platt? Ja, då är de svåra att se. Nu ska vi se om vi ser någonting. Det kommer en buss och en massa bilar. Kan han köra ut lite längre där och vara med i leken lite? Har du koll på cyklisterna här med, va? Jo, ja, det hade jag. Mm. Kör fram lite till. Kan cyklarna åka bakom oss istället? Mm. Och nu kör vi för sin buss. Åh, sen. Vilken rolig nummerplåt han har. Oj. Ja. 1001. Okej, och ny väg. Mm. Och så tar vi höger med igång. Höger. Och softa, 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 softa. Kollar du även? Där. Det är som inte kommer ut för mycket på andra sidan. Nej. Åh, lugnt och gött. Här. Du gillar enkelriktat, hör jag. Var det enkelriktat här med? Nej, jag var allmänt.
Vilken reaktion. Vad fan. Okej. Okay. Mm. Men då svänger jag ju den längst ner. Bra, Kevin. Ser du bra? Nej. Softa. Men jag kan väl köpa. Stanna inte. Var det något du skulle göra nu för snickarbussen? Ja, det skulle jag göra. Ja? Jo, jag skulle åka dit. Flytta bara det där. Flytta bara. Och softa. Vänta. Nu kör vi. Men det måste du göra självmant, vet du. Ja. Eller hur? Det ska jag göra faktiskt. Och höger kör du, va? Höger. Mm. Och axeln förbi. Softa. Och raka upp och korta. Och sving. Du märker att du kommer lite långt ut där. Ta kommando på bilen. Så, då ska vi ta höger i korsningen här. Höger. Mm. Bak, okej. Okay. Och så är vi här igen. Nu är vi här igen. Mm. Andra där gatan, Ben. Ja, du ser dem nu. Där är den. Du märker vad omöjliga de är sig egentligen. Det är de. Men om du tittar, då jäklar. Då är jag. Bromsa. Ser du bra? Nej. Kolla så fasiken här, va? Och så vänster i korsningen. Alltså. Vänster i korsningen. Mm. Och två. Sen behöver du inte åka jättenära bildörren här. Det är ju mer i sista sekund. Du kan dyka in och ligga på rätt då. Mm. För bildörren är ändå en fara om man säger så. Ja. Och vilken växel. Och över till nu. Sving. Och kolla runt husknuten också, va? Ja. Oj. Där är det. Nu kör jag. Pusha på lite, det är huvudleden. Ja, jag är trött. Vad säger du? Jag är trött. Är du trött? Ja. Nämen. Som vanligt. Vad har du gjort? Nej, inte. Är det hårt i skolan? Den ena gick jag tidigt från nu för att jag skulle åka och köra. Ja. Får du koll på killen? Han har ju väjningsplikt. Ja, det har han. Han vet aldrig. Han kanske inte vet vad väjningsplikt är. Jag vet. Så, vi ska ta vänster i korsningen mellan husen nu med en gång. Bak, okej. Okay. Oj. Ja. Tänk på att inte lyft kopplingen för högt eller för fort kanske. Okej, vet du vad? Vad tror du om vovven där? Jag kör. Oj, här är lugn. Kolla över axeln. Oj. Har du märkt att du gasar på det, va? Här är den klickat. Ja, där är den klickat. Lugnt. Det finns mycket risk i det. Ja. Det var ju här vi körde igår, tror jag. Ja, det är. Där har du den här varning. För möten inte fint. Jajamän. Och då svänger jag hit igen. Mm. Och vi ska åka rakt i den här korsningen. Ja. Och så ska vi ta vänster längst ner där. Längst ner. Det ser jag. Ser du? Det är tomt där. Det här var inte tomt. Oj, vad jag är i vägen nu. Nej, frågan är vad du väntar på han för. Det skulle jag inte ens gjort. Det behöver inte jag. Han ska ju vänta på i alla fall. Okej. Okay. Ja, nu kör vi. Oj. Nu stressar du. Ja. Krypkör. Nu är det jobbigt. Andas. Och smyg iväg, lugnt iväg. Okej, vad ska jag göra nu? Så. Och så ska du vänster ner. Här är det enkelriktat. Här är det enkelriktat. Hur tänkte du där då? Att taxin kom fort och det blev lite... Ja, det var lite stressigt där.
För den regeln vet inte, den har inte jag hört om. Snabbast in vinner. Ja, den finns det ju för sig. Ja, vi ska vänster. Ja. Och se här nu. Vi går på tvåan och bara tar det försiktigt. Där är det tomt, tomt. Kolla igen. Där är tomt, ja. Och så ska vi ta vänster igen. Igen. För den stora frågan, var det här inte riktat? Det vet jag inte. Vet du inte? Nej. Såg du några skyltar? Nej, jag vet inte. För såg du inga skyltar, då är det ju inte enkelt riktat. Nej. Har man missat, då ligger man dåligt i. Ja, ja, vi ska vänster. Så kolla det här, är det enkelriktat? Är det enkelriktat upp här? Nej, det är det inte. Det var något som vinkade på det. Vad sa du? Han vinkade på det. Nej, det var nog på dig han vinkade, va? Nej, det var inte. Nej, det var inte. Nej, det är en av mina äldsta vänner som stod där. Förskolan vänner, vet du. Jaha. Vart är du rakt? Ja, vi ska rakt. Ska vi ta vänster sen? Softa, softa och kolla läget. Ta det lugnt. Ja, hon visste nog inte vad höger ringen var. Nej, verkligen inte. Och så ska vi vänster i nästa. Nästa. Mm, det här är inte riktigt. Va? Ja. Hur vet du det? Stort. Oj, jag hörde där att det var. Jäklar vad du kollar nu, vet du. Ja. Det är bra det. Det är det vi är ute efter. Det är ju inte värre än så. Köra sakta, titta mycket, va? Ja. Mm. Nu har de gjort en cykelbana in här, lite konstigt. Ja, då får man köra där. Nej, då får man ju. Men jobbigt om det är snö, det vet man ju inte. Nej. Och ettan här, för du ser inga cyklar här, va? Kolla, kolla, kolla. Där kommer det. Där kommer man ju, vet du. Nej, men, oj då. Vad snäll han är då. Vilken jänteman. Ja. Men jag kan ändå inte köra. Men förlåt. Ja, det är ingen fara, han får ju cykla bakom. Ja, följ. Det är det. I det här fallet, vi är ju bil nummer ett. Ja. Vi måste ut och ta för oss sen här, vara med lite. Ja. Kan inte stå där. Bil nummer två, han får inte blockera. Nej, nu, nej. Efter den här nu. Mm. Så kör vi. Ta koll på cyklarna de här också. Ja, alltså, nej, nu. Ja, vänta, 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 vänta. För du får ju dem på höger sida, vet du. Ja, så är det. Det är den här svängningsregeln. Och ser var ska gubben då? Han ska... Han verkar lite lurig. Nej, han ska över. Ja, kolla, vet du. Men gud. Han ska svänga. Mm. Nu tar vi. Är vi lugnt och gud. Redo. Mm. Så. Kör vi rakt fram här bara. Full vägen, rakt hela vägen. Och bak och kolla att hoppas jag. Ja, det har jag gjort. Det är bra. Det har jag gjort. Bra, bra. Rakt, sa du. Mm. Yes. Och bak igen. Ja, märkte du att du har koppling på ettan hela vägen där? Ja. I det läget hade det varit du gjort som du tänkte dig, ha tvåan och skaka lite. Ja. Nej, det kommer inte gå. Då kan du ta ettan, då har du försökt. Och så kollar vi alltid lite av sidorna. Det kan komma ambulanser och poliser. Yes. Här är jag nog aldrig kört. Jasså. Och då menar du att du inte brukar övningsköra så mycket i startkörning hemma? Det är exakt vad jag menar. Hur många gånger har du kört hemma? Kan man räkna det? Det är kanske tre gånger. Tre gånger? Tre gånger. Ja. Två av dem är på väg till jobbet. Och det är ju det är från Åsaka till BK. Så det är inte så långt. Kan du förklara vad BK betyder för dem som är äldre? Det är Burger King. Ja, det är i stora Coop. Det är lite slang för hamburgare. Ja, just det. Just det. Gör det grönt där. Släpp av och kolla på. Och tro på det också. Grönt, jag har inte upp med koppling. Jag ska pytta lite bromsband. Kommer det gå? Snälla, rara då. Ettan helt enkelt. Det kommer säkert bli direkt nu. Ja, lovar nope. Nej, det var väldigt det tråkigt. Det var inte ens närheten nu. Mm. Mm.
Så. När tror du att du ska få övning köra hemma för fjärde gången då? Ja du, det vet man aldrig. Nej. Kanske ska jag göra det. Väntar du på en näva? Ja, jag får gå först. Visa i tid där så blir de nöjda. Så ja. Oj. Och pusha på. Gå. Ja, du hade ettan, vet du. Det blir motorbroms. Så. Och tryck på lite. På tre. Så. Så där du. Då tänkte jag att vi ska ta höger i korsningen som kommer där. Höger. Jag har under alla här till och med. Under alla körlektioner jag haft märkt att jag är väldigt dålig på höger och vänster. Tomt. Oj. Oj. Jasså. Jag måste tänka efter väldigt länge innan. Du, vi tar höger i korsningen. Höger igen. Tänk på att blockera cykeln här som vi pratade om. I tid så här och kolla så inte är någon där. Och nu väger du för? Ingen alls. Ingen? För du har ju ingen på höger och sen nej. Höger. Nej. Det är ju helt sant. Och så vill jag ta vänster, vänster, vänster. Vänster, vänster, vänster. Jag har sett varv. Bakvis liksom. Ja, ett varv så. Ja. Vet du vad jag ser? Det är egentligen riktigt här. Va? Det ser jag. Då akta kanten. Alltså, så vänster, vänster, vänster var det ja. Du, kan vi vänta lite sen här? Tar du ettan? Man ser ju inget här va? Nej, men jag vill bara kolla en grej här nu. Ja, vill du kolla en grej? Vad vill du kolla? Jag vill se. Jaha. Jag har inget, jag tycker det är svårt att se när jag sitter här inne. Nej men det är det ju perfekt. Det är väl någonting ser jag. Ja. Du har ju den här lilla runderspegeln jag satt på också. Ja, jag tänkte inte ens på den. Nej men det är bra. Mm. Okej, får se här nu. Och vänster då. Ettan har vi. Mm. Då ska vi se här. Och nu väger du för? De. Då tar det lugnt, tar det lugnt. De och de. Ja. Man ser ju jäkla dåligt att kolla här. De kör ju superfort här ibland. Och två, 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 två. Och så ska vi vänster igen nu. Ja. Behöver jag blinka? Mm. Ja, ja, det var inte. Jag trodde det bara gick runt. Mm. Men. Och bak, okej okay, va? Ja. Mm. Det är det. Jag ska se här. Så, ska vi bara följa vägen här. Ja. Jag ser du när det ser uppe i gångbana. Ja. Då har ju de utfartsregeln mot oss. Sant. Det gäller att de vet också, det är ju självklart. Ja. Så, vi tar vänster i korsningen. Här? Ja, i korsningen där kan vi ta. Varför här var det? Här var det ingen korsning. Mm. Så ser jag nu. Tomt. Ja. Här har du lite stopp. Mm. Vi kör här. Nej, kan jag inte köra. Rulla på och se. Man kan köra dit. Ja. Jo du, vi ska ta andra vänster nu. Säg inte första. Nej. Andra vänster. Mm. Okay. Och hann du notera? Att det var enkelriktat. Det var enkelriktat, ja. Och om du tittar väldigt noga, skulle du kunna se något mer? Det är enkelriktat på nästa också. Jajamän. Och då kan du faktiskt ligga kvar där. Ja. Är du? Det kan du. Där skulle inte någon in när du vet var du ska sen. Ja. Det var mycket risker det kan vara, va? Ja. Vi tar det lugnt överallt. Så är det. Mm.
vänster. Mm. Ska vi ta vänster igen med en gång. Okej. Och ettan där. I och med att ni inte hinner se så mycket. Här är det inte inkritat. Inte inkritat. Oj, nu tar du tvåan. Och så vänster var det va? Akta dörrarna. Och bromsa. Han låter mig köra. Ja. Och vänster igen. Okej. Okay. Nu tar det lugnt, tar det lugnt, tar det lugnt. Var skulle vi sen? Vänster. Mm. Och vad säger du då? Det här är enkellyktat. Lyx? Mm. Då vet du det. Och då är det bra att tajta till cykelstyret. Mm. Eller var det något annat du tänkte på? Vad sa du? Eller var det något annat du tänkte på? Nej, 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 det var det. Kolla så jag har sett skiten. Och vilken växel med tanke på sikten. Ettan. Mm. Där är det tomt. Du märker man ser dåligt. Åh, sving. Så. Då. Och så tar vi höger sen. Höger. Där. Får jag inte köra? Nej, det får du inte åka. Ah. Ta bort blinker sen. Jag sa ju höger sen. Aha. Jag försökte lura dig alltså. Det gick inte att lura dig. Nej. Herregud. Nej, nej, men det är bra att vara lite misstänksam. Då tar du vänster sen. Det är tomt. Vänster dit? Ja, sväng. Ja, vänster dit. Ja. Ja. Vi ser här nu. Mm. Rakt. Ja, rakt bara. Kolla hur läget är och lugnt upp här. Jo, nu ska du få en uppgift här. Akta kanten. Jag vill att du ska åka... Ja, vi ska hamna nere i allén där. Vi ska typ rakt fram kan man säga. Okej, okay. Lite till vänster bara. Vad säger du? Ska jag åka in där? Ja. Eller kan jag göra det? Det beror på. Vad ser du? Jag ser ingenting. Jo, det hoppas jag. Jobba med ögonen. Vad ser jag du? Jag måste köra lite. Exakt, det var lite lurigt där. Ja. Akta kanten. Ser du bra? Nej. Men jag kan köra. Då kör vi åt det. Och två. Var skulle vi? Ner i allén. Ska jag svänga här då? Ja, svänga här. Så kör du ner vänster där. Ja. Åh, vilken växel nu då. Finner du nu? Och kolla läget. Så där du. Ska vi köra i allén? Inte på cykelbanan. Nej, nej, det fattar jag. Men det förstår jag med. Det är bästa frågan. Ja, vi kan gärna säga om du tar höger här nu. Ja. Ser och då väjer du för aktion på ögonstället. Höger, då ska vi dit. Och då väger du för? För ingen alls. Ingen, ja. Äga, kör bara. Ja, ja. Det är en körskola, så han har koll på dig. Kolla hur det är och kolla lite över axeln. Ja. Sen är det så här att allén, om jag nu sa det sist. Den är enkelriktad. Den är enkelriktad, ja. Alla tre. Två. Så jag tänkte om du tar vänster nu. Och ja. Så ligger du kvar lite på din sida. För då kan du gärna blocka cykel. Folket där. Så då tar vi vänster och vänster. Ska vi kvar på din sida, ja. Och ettan är där fördel, va? Ettan. Ja. Ut på din sida, Eva. Här kör du. Men jag har... Jag ska hjälpa dig för att hamna på din sida. Och nu får du åka runt. Nej, och blinka vänster. Okej. Okay. För du hade tänkt att gena lite där, vet du. Ja, det hade jag. Oj, vad mycket bilar det var efter mig. Vad sa du? Många bilar det var efter mig. Ja, och tvåan. Ska vi se. Och här behöver du inte visa någon respekt in om man säger så. Nej. Du kollar läget.
Högerringen, det är ju självklart. Ja. Sen tänkte jag att du ska ta vänster och vänster igen. Okej. Okay. Då kan du tajta till ner i kanten här, va? Nu ska jag tajta till. Och så ettan inför det. Och sen får du ut på din höger sida, eller hur, din halva. Du ser tjejen på cykeln. Så ska kör du. Ja, tjej nu. Och så stannar du här för henne. Stopp, stopp, stopp. Kollar du på henne. Stanna. Ja, och så kör du. Ja, hon måste ju släppa över den. Stanna. Och vänster. Och vänster. Ja. Då. Det är ju det. Om du har ettan i, det spelar ingen roll om du tycker ni är koppling. Nej. Eller nej. Och två. Sen tänkte jag att vi ska försöka hitta någon fin parkering. Oj då. Först. Och frågan är, den är nog lite tajt den här parkeringen står här, va? Ja. Vi följer vägen. Ska vi se om vi hittar något bra här. Kollar vi. Här framme kanske. Där tycker jag. Mm. Fast den där är ju vilken är lättast då? Emellan eller efter? Efter, ja. Så håll dig hyfsat nere den svarta bilen. Och var det nu? Axeln förbi. Ja. Och ettan. Och sväng. Sväng. Och sväng ändå. Sväng. Håll kvar dig hyfsat nere där. Och lite så blir rak. Kör fram lite. Titta långt bort. Kolla på den stora skåpbilen där. Ja. Men jag tycker jag då. Ta lite så va. Men är inte jag för nära nu? Ja, det blir bra. Det här känns som då backar, 5 meter. Backa 2 meter då. Så är vi nöjda. Och då kollar du bakom. I verkligheten. Där då. Där har du garanterat 10 meter. Okej, okay, bra. Så. Och så stänger vi av bilen. Okej. Okay. Så. Sådär, ja. Jo, nu är vi i den så kallade allén. Jo. Kungsgatan allén. Ja. Vi kör ju dit, cyklar i mitten och ja. De andra bilarna kör åt andra hållet, va? Ja. Och ja, då blir ju det i stort sett automatiskt enkelriktat. Mm. Ja. Och det är lite, för min del hade det varit jättebra när man satt upp skyltar. Det har varit lite roligare för mina elever att ja, se dem. Ja. Men de har ju varit snälla och satt upp sådana. Ser du den här runda? Ja. Det är väl den förbjuden för infart för fordonet, va? Ja. Jajamän. Och jag tänkte visa min fina bok här. Tog du handbromsen förresten? Ja. Ja, bra. Jo du. Ska vi se om vi hittar en fin bild där. Mm. Här har jag gjort en fin liten bild. Nu är den upp och nervänt kan man säga med tanke på hur vi står. Men som exempel nu. Man kan ju säga att vi står. Oh, hur blir det nu då? Vi står typ där blir det, va? Nej. Man kan säga så här. Det är vänder på. Där står det just det. Okej. Okay. Är du? Mm. Ja. Och som jag sa, den skylten finns ju ingenstans. Men de har ändå satt förbudsskyltarna. Ja. Så vi får bara åka dit och åka dit. Mm. Mm. Och då är det så här. Om jag ber dig nu att svänga som vi gjorde förut. Vi tar vänster och vänster. Ja. För det första skulle du kunna tajta till mot din sida. Ja. Och sen när du svänger. Då ska du, det jag hjälpte med ratten, det var att du vill ju svänga så här. Ja. Det blir lite tokigt om du hamnar på fel. Ja. Så det är bättre att liksom gå ut på din sida så att du hamnar på höger. Så. Det blir lite mer plats för de andra som vill åka det. Ja. Ja. När du svänger runt så, då är det 7 grejer. Som du kan bli tokigt med. Varav 6 stycken ska du faktiskt stanna för. Okay. Så kolla här nu. Om du kommer här, du tajter till och blinkar och allt det, va? Ja. Först har du övergångsstället. Okej, okay, där kommer en välkommen över. Sen smyger du ut och då kommer det faktiskt en bil från vänster. Vad betyder det? Vem kör först? Jag. Vad sa du? Jag. Somnar du? Nej. Du kör först, ja. Ja. För den bilen har ju dig på höger. Mm. Och han stannar. Samtidigt nu då. Mm. När du stannar, eller han stannar. Så märker du, oops, nu kommer det en från höger här. Nu måste jag stanna. Ja, välkommen in. Och sen kör du ut sen så på din sida och börjar svänga lite. Det här ser du jättebra som vi såg hon tjejen som cykla. Ja. Men det ser du inte. Så du måste vri och titta över axeln. Titta genom rutan kan man säga. Nej. Och då är det så här, nu är det fritt där, bra. Så kör du vidare. Åh nej, nu kommer det en från höger. Välkommen in. Och så ska vi hit. Så börjar du svänga
Åh nej, nu kommer ju han. Nu blir det din höger axel, svängningsega. Ja. Och sen har du övergångsstället då. Så det är rätt mycket. Ja. För det är ju det, när man tar höger. Det. Då har man ju ingen på höger axel, brukar man säga. Nej. Förutom om det är någon som går och sånt då. Men i det här fallet så har du ju höger, du har ju höger uppåt. Ja. Mm. Och då ställer jag en ganska enkel ledande fråga här nu. Ja. När du svänger över... Ja, här? Ja, nu vet jag inte om jag ska kalla det cykelbana eller en cykelpassage. Men mm. när du svänger så är det bra om du stannar för cyklarna. Okay. Det är ju för att du ser inte så bra. Mm. Men det är ute efter det så här att varför ska du ens titta över axeln när du svänger över cykelbanan? Det kan komma någon där. Ja, och vad gör du om det kommer någon? Jag vill stanna. Ja, och då kan man säga att du använder höger fot. Eller hur? Ja, för broms i alla fall. Koppling är en fördel också om den är med dig. Och ettan är ju kanske en fördel också, det beror på. Ja. Men nu ska jag göra en jättekonstig förklaring. Okej. Okay. Ja, och det är den knäppaste förklaringen jag brukar köra på mina elever. Och då är det så här. Du har precis sagt. Du tänker titta över axeln. Mm. Och om du nu ser någon, exempelvis en cykel som kommer i rörelse. Ja. Så vill du ju bromsa då, eller stanna för det. Ja. Mm, det är ju bra. Ja. Och gör nu inte vad jag säger, för då blir mamma och pappa arga på dig. Ja. Då går du till en piercingsalong. Ja. Det vet du. Ja. Ja, då sätter du en stor jäkla ring här i hakan. Här. Eller det behöver inte vara så stor. En ganska stor ring i hakan. Ja. Tror du det är populärt hemma, rör det? Nej. Nope. Nej, nej. Jag kommer till sak, jag kommer till sak. Ja. Okej, okay. Så när du har den här fina ringen i hakan. Så vill jag att du knyter ett snöre i den. Mm. Och sen det snöret ska du knyta till höger stortå. Alltså den foten du har på gasen oftast. Och det är ute efter nu. Vad händer när jag tittar över axeln om jag har ett spänt snöre i hakan till stortån? Vad kommer hända med foten när jag tittar så? Mm. Då kommer... Den kommer ju dra till bromsen. Ja. Förstår du min tanke där? Okej. Ja. Jag vill att du synkar ihop liksom nacken med fotbromsen. Okay. För du sa ju precis att du tänker ju titta. För bromsa. Och ser du något, då ska du ju bromsa. Ja. Och nej, jag hade bromsen i onödan. Nej. Nej. Eller hur? Ska vi prova? Ja. Mm. Ja. Det är bra. Då tar vi vänster och sen vänster igen. Ja. Går det bra? Ja, jag är lite trött bara. Och nu har du lite kort väg igen, men försök att tajta till och lägg dig på vänster sida. Okej, okay, får se här. 1, 2, 3 va? Och blinkar det. Är det tomt? Ja. Så du, ska han över killen? Koppling, koppling, koppling. Ja. Du ser ju, han sökte kontakt. Han sökte kontakt, gjorde han. Då, nu kör vi. Kom, en cykelknut ska dit. Och nu är det ju de här 7 grejerna du ska ha koll på. Du ser cyklisten här va? Ja. Så ut på din sida den röda bilen är. Ja. Och så tänk på det med fotbromsen. Mm. Du får med den va? Så, perfekt. Och så kollar vi. Glömde du blinka? Ja, det gjorde jag. Ja, det kanske var därför han... Och sen. Oj. För du märkte att han tänkte klämma sig in där emellan va? I'm sorry. Mm. Då kan det gå. Det står ju körskola på bilen som tur. Du, nu ligger vi kvar här. Men nu får du målet andra vänster redan nu. Ska jag svänga vänster här? Nej, andra vänster. Och då kan du ligga kvar på din sida så hela vägen. Uh-huh. Bak, okej. Okay. Ja. Vänster, höger, vänster och höger. Gasar du på lite in i förande. Så ligg kvar i diket där man ser så. Och så vänster och vänster. Vänster, vänster. Mm. Kolla in där och hör du, får du se här. Där. Är du avundsjuk eller? Att man får köra in där, var det då? Den bilen nej, som kommer. Det gör jag inte. Nej. Och ettan där. Och tajta till. Oj. Mm, den är igång. Ta bort bromsen då. Okej. Okay. Och tajta till. Ännu mer. Men, där är det tomta. Ut på din sida. Ja. Och så foten på... Bromsen. Yes. Oj, nu var det lite sakta. Och vänster igen. Du märker det. Du behöver inte ha fot på gasen när du har ettan och tog koppling. Den driver jag sig själv ändå på tomgång. Ja.
Och ja, pushar vi på två. Och så tar du vänster och vänster med en gång. Då tajtar du till igen. Ja. Bak okej okay, va? Ja. På vilken växel? Vänta, vänta. Det var lite roligt. Vi stannar för högerigen när han kör om oss. Ja, ta för dig nu, ta för dig, ta för dig, ta för dig. Okej. Så, och sen, och kolla över axeln nu. Okay. Det går bra va? Ja. Så, och vänta lite. Får du plats? Nej, inte nu. För det kan bli, ja vänta du på den. Men det kan bli att det blir som alla blockar alla nästan här nu. Ja, okay. Ja vänta, ja. Jag kan köra. Okej. Okay. Ja, kör. Okej. Okay. För den bilen, han får ju ändå inte köra ut och blockera här. Nej. Och så tar vi vänster och sen vänster igen. Okay. Som du märker, vill du på att köra runt där lite? Okay. Nej, men det här är ju bra träning, det här med att få dit foten och titta och tajta det. Och kolla, det går lite fort, du tar det lugnt. Det gör det. Då jag tar för dig. Okej, och sakta och kolla igen. Det är tomt. Och vänster igen. Och vänster igen. Ska vi direkt vänster här igen? Nej. Nästa. Andra vänster. Andra vänster. Och börja tajta till, för du vet att det är enkelriktat. Ja. Och du väjer nu för... dem. Bara dem, så vi smyger fram och kollar. Vänster tomt, och där kommer han. Kolla bak också va? Och gas, gas, gas. Gas, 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 gas. Så. Och så tar vi vänster och vänster. Nu kommer vi runt det. Och du märker att den här korsningen är mycket bredare än de andra. Ja. Oj. Och du kan växla kanske till ettan. Jag har gjort det. Här istället. Ja, och nu är det med. Mm. Och ja, kollar du över axeln och foten på. Broms. Yes, det är nu va? Vi hinner. Ja, ta det lugnt. Och sen. Och så svänger vi. Och så. Vänta du eller ska vi? Nej, vi kör. Nu har vi gått av sin cykel. Nej, det var växtar nu. Vad jobbigt det blir. Blir det mycket? Ja. Nu var ju han en cyklist. Han får inte cykla på övergångsstället. Nej. Nej, men det är ju... du kommer långt på att inte köra på honom. Ja. Vi tar vänster, vänster där igen. Okej. Okej, vi får se här nu. Där är det tomt, ja. Tomt, ja, tomt, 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 tomt. Och kolla över axeln här. Och sing, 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 sing. Okay. Och ettan tror jag, va? Oj, ettan, jag har inte ett ställe. Ettan, oj, oj. Det, det oj, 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 vad det blev nu. Ta det lugnt nu. Är det tomt? Nu är det tomt. Ja. Nu är det tomt. Hade du haft ettan där hade du bara tryckt ner kopplingen, eller hur? Ja. Mm. Tvåan liksom puttade ut dig. Ja. Sen ska vi veta, den här bilen vi kör är ju galet stark. Mm. Hade vi gjort så det med min andra bil, då hade den ju dött för länge sedan liksom. Okej. Okay. Men du kan ta ettan lite senare. Okej, okay. Då byter vi nu ungefär. Då. Och vänster och vänster. Och vänster och så här. Är det tom? Ja, det är och foten på. Ett, två, kör vi, kör vi. Den där. Men nu börjar jag förstå det här. Jag menar att man har typ sju grejer att kolla på. Jo, mm. Det är rätt mycket. Ja. Och sen ska man köra bil på det också. Ja, det. Ja, vi tar vänster och vänster igen. Igen. Vi börjar tajta till. Det är bra träning där, vet du. Ja, det. Oh, det är... flyttar nu. Då tar det lugnt och kolla. Och foten. Oh. Är det tomt? Ja, då är det. Och där hinner du om du kör. Ja, det gör jag också. Så där du. Tänkte jag vi faktiskt göra något udda här nu. Kör rakt. Vi ska köra rakt. Ja. Tänker sig. Ja. Får jag köra? Får jag köra? Varför fick du köra? För att han kom från vänster. Jajamän. Du hade ju ingen på din höger. Nej. Mm. Och så tar vi
höger här. Försök att inte stanna om du kan. Tajta till och kolla. Hinner du föra en vit bil här? Ja. Ja. Och de är lugna, va? De är riktigt lugna. Oh, gasa, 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 gasa. Oj, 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 oj. Och softa. Bra. Oj, oj, oj. Nej, men då vann du ju. Ja. Då tog du ju luckan. Hur det? Vart ska vi här nu? Kolla nu grabbarna där. Vi ska ta höger sen. Vi ska åka bort mot körskolan där. Okej. Och blinka lite där. Lilla. Då gör jag det redo för start direkt med foten på koppling och gas det. Och så drar vi på. Go, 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 go. Jäklar vilket år. Det är så varmt ut, tror du. Ja. Tvåan, tvåan. Slipper du stanna kanske? Oh, ja. Och sen kan du faktiskt kolla på nästa trafikhus redan nu. Där är det också rätt. Ja. Det ska det inte vara när jag kommer fram. Nej. Why not? Släpp gasen här. Och då tänker man att åh nej, de blir arga bakom. Men du hjälper ju faktiskt dem att inte stanna. Ja. Och sen kollar du på nästa ljus igen. Det är också rätt. Ja, nu måste du förbi det här ljuset först. Håll med tummarna här. Ja, och softa. Börja bromsa lite försiktigt där. Åh, komma här grönt. Ja. Yes. Ja. Och så kollar du nästa ljus igen. Nu är det nog riktigt kört där, men släpp gasen va. Det går, det är bara rulla, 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 rulla. Och vi ska ut till körskolan, vilket körfält är det? Det är rakt fram, ja, i mitten va? Rakt fram. Rakt fram i mitten, så lägg dig det. Okay. Och gasa då, gas, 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 gas. Nej, nu skit sig. Nej! Och bromsa, nu kan vi glömma det. Just, ja, bromsa du. För nu är det ju, såg du det? Ska jag ställa mig här eller längst fram? Här ska vi stanna. Okej. Okay. Om du tittar på den skylten där. Du ska stanna vid linjen när det är röd signal. Mm. Sen står det en jävla rolig skylt under. Gäller det vid grön signal? Det är en ganska självklarhet. Ja. Mm. Ja, jag vet min gamla mentor som lärde upp mig i byta fik där. Han tyckte den var så rolig, den skylten. Jag ser typ inte ens röd ljuset. Vad sa du? Jag ser typ inte ens röd ljuset. Det ljuset är samma. Det med? Ja. De närmaste är ju den här linjen. Och de andra fyra är bort i nästa linje. Okej. Okay. Så jag... Ja, hur kan vi sammanfatta den här lektionen då? Hur känns det? Det känns ju helt okej, är det? Mm. Det funkar. Nu. Mm, lugnt och fint, lugnt och fint, lugnt och fint. Koppla in. Gasa. Och smyg iväg. Så. Och pusha på mig. Tillbaka, va? Ja, ja. Ja. Det gör ju allt. Ja.
nu bara ställer på 30-22 där va? Tryck ner koppling. Och sväng mer, sväng mer. Ännu mer. För du måste ju tänka på rumpan om du börjar bli lite rakare. Mm. Så sväng mycket vänster. Åh, ja, det är ingen fara. Men vi skulle väl till den? Ja, men tänk på vad rumpan på bilen är. Vi måste ju... Ja, okej. Okay. Är du med? Okej, men nu. Nu kan du svänga fullt högre. Och rulla. Så. Märker du att vi ändå kommer lite långt? Ja. Och raka upp där. Så. Så. Och så stänger vi av. Det gör vi. Och backen är ju bra i. Det är ju en bra säkerhet där. Men så. Förstår du vad jag menar? Det att man måste ta ut svängen. Ja. Ja. Sådär. Det var det. Enkelriktat det. Du är helt slut nu. Ja, herregud. Det är jobbigt. Ja. Är det? Så enkelt är det. Nej då. Nu har ni fått åka med på lektion enkelriktat. Och ja, nästa gång vi kör så är tanken att vi ska köra lite trafikljus. Ja, det kan vi göra. Ännu mer roligare. Och som Ella sa här förut är ju att hon har ju bara kört 3 gånger hemma. Varav 2 gånger var... Till BK. Ja, till jobbet alltså. Ja. Och det är kanske ingen lång tur. Så man kan säga att hon har övningskört 1 gång hemma. Ja. Och sen har ju jag och Ella kört. Vi har ju kört grunderna och kommit upp och så vidare va. Och är det så det blir lite tokigt, det är ju så det blir på. Det är inte alla körlektioner som går helt klockrent. Nej, det är det verkligen. För vissa körlektioner blir att man får bromsa och hjälpa till lite. Men det är ju en del i sättet att lära sig. Ja, eller? Helt rätt. Det är inga konstigheter. Sådär, och då tackar vi för att du tittade. Och en liten påminnelse. Det är inte fel när du trycker på prenumerera den lilla ringklockan. Så får du se när nästa avsnitt om trafiksignal kommer. Ja. Ska jag läsa på om det också? Läs på om det. Ha det bra. Hej då.